Vad sa du? Framberto! Okej. Snopp i sista. Nej, inget sånt. Framberto! Och jag hörde, jag såg dig här. Va? Va? Vad sa Du du? gör så här. Nej. Framberto. Nu var det inget roligt nog mer, va? Jo. Sitt på stjärtarna. Framberto. När ni är färdig, kommer ni ut då? Ja! Framberto. Mamma. Men jag Framberto i. Framberto, lilla Framberto. Var har ni fått det ifrån? Ja, jag får bila på. Har du mat i mun? Som du redan ätit på. Ta de där två, de har lite tugga på. Och du har 2 bitar kvar. Såg nog hur du verkligen hände på det. Klä på er. Det regnar ute. Du har inte ätit någon ris? Du har inte ätit någon ris? Jo. Nej. Jag är så glad att kunna Nej, men vill du säga att det är Framberto? Framberto, lilla. Hej då.